Med förlov sagt kan man väl säga att lillebror Söderlund bokstavligt och bildligt talat har tonsatt sig in i svenska hjärtans djup. Men vem var han egentligen, den så produktive kompositören lillebror Söderlund? Och vad skrev han egentligen för musik utöver alla berömda och folkkära vistonsättningar? Ja, vi försöker ge ett svar på dessa och andra frågor i kvällens unika samproduktion mellan TV2 och Musikteatern i Karlstad. Ja, god kväll och välkomna till Karlstad och välkomna till vår vackra lilla stadsteater alldeles nere vid kanten av Klarälven. Här inne ska de en liten stund ge sin lillebror Söderlund kabaré i medverkan av den fasta ensemble som finns här under namn av Musikteatern i Värmland. Och här i teaterns foajéer har vi byggt upp ett litet café. Kanske en liten antydan av Café Cosmopolit. Det bekanta kaféet i Stockholms Klara kvarter på 40- och 50-talet. Och här har vi en liten utställning på foajévägarna för att också kunna ge biografin över lillebror Söderlund. Bo Johan Leinmark är en av de skådespelare som nu här i foajén tar hand om vår publik. För föreställningen Sylvia Hervell, en annan. Och Margareta Jont hör till vår ensemble. Det är många fler skådespelare som ska underhålla er om en liten stund. Och på foajévägarna alltså en liten utställning. Därför att biografin är naturligtvis viktig. Vem var egentligen lillebror Söderlund? Tiden på året är det alltid en sak som mer än mycket annat intresserar oss som bor här kring Österviken av Siljan. Det är då isen rämnar och knakar och man känner sig så där lite underlig och oviss inombords inför urkrafterna. Och med samma säkerhet varje gång detta sker kommer vår granne Lindbergs Anders med glans och visshet i ögonen och säger: men nu du, nu sköljer Siljan. Han har förresten berättat för mig en gammal sed att när isflaken flyter mot Leksand, då bugar sig Leksands folket. Men seglar isen upp mot Mora, ja, då bugar sig alla där. För den socken som sålunda fått isen ska det vara ett säkert tecken på yppig fruktbarhet och god skörd under sommaren. Och det måste jag säga, som de djupblå flaken rört sig idag, så kan vi vara lyckliga i Leksand. Axel Söderlund föddes den 21 maj 1912 här i Kristinehamn. Hans föräldrar hade vuxit upp i musikaliska hem. Modern, Beda Elisabeth, var mycket musikalisk och uppträdde gärna som gitarr- och lutsångare på Allsjöns välgörenhetsbasarer. Fadern var musikanten och spelade klarinett vid sidan om sin civila gärning som postexpeditör. Bror Axel var nummer två i raden av tre söner. I familjen kallades han aldrig för någonting annat än lillebror, och när han blev äldre så tog han sig helt sonika namnet som mer än ett smeknamn.
När lillebror var 14 år fick fadern en utnämning till postmästare i Charlottenberg. Hur skulle det nu gå med lillebrors musikstudier som han påbörjat i Kristinehamn? Men det visade sig snart att musikklimatet i gränssamhället var lika stimulerande som i födelsestaden. Också den vackra trakten kring Köla kom att betyda mycket för lillebror. Här hyrde familjen sommartid gården Erlingsrud. Hit till Köla återvände senare lillebror och blev ledare för den orkester på imponerande 20 musiker som han bildat där. En titt i familjealbumet kanske kan förklara hur det kom sig att lillebror började sin musikerbana. I familjen fanns ju dels en fiol och dels en väldigt musikintresserad mamma. Och min äldste bror Sven började på farfars fiol. Och när han sen kom in i gymnasiet så blev väl fiolen ledig för lillebror, kan jag tro. Och både du och din äldre bror och lillebror musicerade? Ja, det gjorde vi. Det... Hela familjen gjorde det? Ja, det gjorde vi faktiskt. Pappa hade lagt av. Han spelade dansmusik i sin ungdom på klarinett. Men han spelade aldrig sen. Men annars så gjorde vi det allihop. Och glädje att uppträda? Ja, det fanns ju. Och mamma var ju specialist på amatörteater, tror jag, både i Kristinehamn och i Charlottenberg. Och där deltog åtminstone Sven och jag i Charlottenberg. Men lillebror har jag sett på bilder från Kristinehamn. En sån här till exempel, där Sven och lillebror förmodligen har varit med på någon sån här julbasar. Och det minns jag att det berättades att lillebror, när han var så liten, var han inte riktigt tonsäker. Utan han ville alltid ha Sven med sig, så han sa: kom du Sven som har rösta. Och så kunde de då sjunga och uppträda. Är den här också från Kristinehamn? Ja, den bilden är också från Kristinehamn. Där är Sven och lillebror och mamma. Även om Sven var den som då hade rösta, så var det bara lillebror som blev lillebror? Ja, han hade väl mera musikbegåvning än Sven och jag. Och han hade också, tror jag, en väldigt stark vilja att utöva musik. Det var en självklarhet. Ja, jag tror det. I Arvika tog lillebror realexamen. I Arvika kom han i kontakt med Valdemar Dahlgren som grundade Ingesunds musikskola. Och det var i Arvika som lillebror började sina fiolstudier. Kapitel 2 i lillebrors liv betyder Stockholm. Det är i bohemkretsarna kring bland andra Nils Ferlin som lillebror utvecklar sitt genius. Det är här han blir viskompositören. Här på Café Cosmopolit kommer han i kontakt med 30- och 40-talens främsta lyriker. Och det är deras texter han tonsätter. Hans samarbete med Ferlin är kanske det som blivit mest älskat. Ferlin uppskattade sin musikskrivande vän. Så här säger han om honom: lillebror är en städad person. Dessutom ligger det någonting stillsamt och vekt över honom. Fast än nog, han kan vara molerisk och hans intresse för glada färger i kläder är någonting som man lägger märke till. 1934 vann lillebror inträde vid Musikaliska akademin. Men pengarna räckte inte till för längre studier och det var nu som han istället kom att lockas till restaurang- och teaterscenerna. På Gyllene Freden var det som han träffade bland många andra Evert Taube. Och hit begav sig visans vänner för sina sammankomster. Men hit gick man också efter radioinspelningar. Lillebrors speciella ljudtekniker på Radiotjänst heter Kjell Stensson. Jag träffade honom i tjänsten. Jag var ju tekniker på radion på den tiden. Och första gången jag träffade honom måste ha varit 39. Då han och hans svåger, som heter Björn Berglund, var skådespelare, sjöng engelska sjumansånger. Och då sa lillebror att det blev påföljligt till det här. Det var ett nytt, helt nytt uttryck för mig. Det innebar att vi gick på något som heter Gangsternorma, som låg i hörnet av Kungsgatan och Sveavägen. Radiotjänst låg på Kungsgatan 8. Mm. Och åt, va? Och där fick jag lära mig en av lillebrors magnifika egenskaper. Han var en charmant värld.
som jag faktiskt har lärt mig mycket av när det gällde att vara omtänksam och ta hand om folk. Och vi hade då ett litet bråk om vem skulle betala, och sa lillebror att du är min gäst. Och jag sa det kan jag inte vara, han sa det föreslår jag en tävlan att vi står på ett ben och den som kan stå längst. Han är då gäst, men det tyckte jag kanske kunde ta sin tid, så han fick då lov att ta hand om detta. Gyllene Freden kom vi första gången och satt här under det som kallas för trumman. Det var när man gjorde ett program om hur en revy kom till, Karl Geras revy om guldregn över stan, där lillebror var kapellmästare, och då gick vi hit och hade påföljt här var tillsammans med ett rätt trevligt gäng. Och det var intressant att se hur han hade ju tidigare egentligen bara varit kompositör och ackompanjatör och sina egna visor, men han var mycket driven och omtyckt kapellmästare. Där hade man förresten, i den revyn hade man den ökända hästen från Troja, va? Men den fick inte vara med i radioprogrammet av, ja, man kan fundera över vilken anledning, men den var i alla fall inte med. De här påföljderna tyder på lite sena vanor? Ja, det hade han. Han hade ju en fruktansvärd litet behov av sömn. Jag kom ihåg en gång under 40-talet när han satt hemma hos mig i Johanneshov, där jag bodde då högt upp i ett högt hus. Och där satt vi och spelade Bartoks stråkvartetter, sex stycken, och det skulle egentligen bli en timme, men jag tror att det varade egentligen till solen steg upp, och han var väldigt fascinerad av detta, och jag tror att det spelade en stor roll för den konstnärliga utvecklingen som han då var inne i, bort ifrån visskrivandet och mot mera seriöst musikskapande. Sen under den här tiden gjorde han sig mycket bekant genom Skansenkvällarna. Ja. Vilken Lillebror Söderlund var det? Ja, det var, där fick han visa hela sitt register som arrangör, som idégivare, som medverkande och som kapellmästare. Och jag tror han trivdes utmärkt, och det var en helt ny sida av Lillebror som kom fram där han var så fruktansvärt ordentlig, nästan som en petimeter. Thank you.
är lillebror som tonsättare alldeles odiskutabel? Odiskutabel, nej. Det är ingen tonsättare. Ingen konstnär är odiskutabel. Men vad som är bestående när det gäller lillebror Söderlund, så är det kvaliteten i allt vad han gör inom olika genrer. Det tycker jag är det odiskutabla. Du har ju samarbetat mycket med honom. I vilka sammanhang har det skett? Ja, det har skett under min tid i Göteborg, som varade mellan 52 och 62. Så det var väl i slutet på, eller mitten på 50-talet. Och då urförde vi en barnopera som heter Annorlunda stad. Och det var ju ett helt nytt fält för oss på teatern. Och när tonsättaren tillsammans med Lena Helsing kom ner till teatern, så såg vi genast att det var en annorlunda tonsättare och en annorlunda författare. Därför att de hade klätt upp sig till Sigge Wulf-gestalter, och så meddelade de snabbt att verket inte var färdigt. Varefter vi började intensivt samarbete som verkligen gjorde att vi kom nära varandra. Och den närheten var väldigt givande, därför att under den ytan av skämt och upptåg av olika slag, så var det en ytterst seriös natur som skymtade. I Göteborg i slutet på 50-talet var du med om att återuppföra violinkonserten? Ja, det var tillsammans med Göteborgssymfonikerna och Leo Berlin, som hade urfört verket året innan i Stockholm. Och då fick man en inblick i, inte teatermänniskan Lillebo Söderlund, utan om man så säger det felaktiga ordet, seriöse tonsättaren, som våndades med sitt verk och hoppades med den nya framförandet få kanske del av ytterligare kvaliteter, eller må hända också brister i verket. Och det här samtalet med solist och mig och orkestern var för honom ytterst värdefullt, vad jag förstår. Var ligger lillebrors största storhet? Är det den seriösa kompositören eller är det vistonsättaren? Ja, jag tycker inte om riktigt att man jämför genrer på det här sättet. Och det gäller inte alls när det gäller beträffande Lillebror Söderlunds konstnärskap. Därför att betecknande för hans typ av begåvning var att det fanns en slags gränslöshet på olika sätt. Och den enda gräns som fanns hos honom, det var hans egen korta livslängd, så att säga. Och sen kan man ju spekulera, som man alltid gör när människor går bort för tidigt, vad kunde inte ha blivit av detta? Men bara i det verk som vi har hört nu här och på konserten visar det sig att det finns en klassisk stramhet i den kompositionen, samtidigt som det finns ett stänk av folkvisans melodik. Och allt detta fanns förenat hos lillebror Söderlund på ett alldeles utomordentligt sätt. Och med en frigjordhet i all stränghet, som jag tycker verkligt stor konst betecknas av. ...1939 hade lillebror gift sig med Lisbeth Jobs. 1941 flyttade de två till Leksand. Nu skriver han musik till en hel rad teaterpjäser, musik till Himlaspelet och musik till ett tiotal filmer. I Västanvik, strax utanför Leksand, byggde han sig en tonsättarateljé i sluttningen ner mot Siljan. En hänförande natur, lugnt och fridfullt. Här kunde han skapa. Hit tog han sina vänner. Det var hit hans konstnärsvän från Stockholm, Kjell Lövenadler, flyttade, och det var här de träffades.
Ja, här hos mig och ni åt dem. Och vi hade picknickar och vi hade ju gemensamma vänner och bekanta i Leksand. Och så fanns det här Collegium Musicum som lillebror grundade tillsammans med det landet. Med Per Jobs och Ragnar Olsson och vad det var. Dagmar Lodén var med om det där. Och att jag var med, det beror på att musikerna behövde äta en soppa ibland. Och det var mitt jobb att laga den soppan efter reflektionerna. Så lite grann har man gjort musiklivet i Leksand. Fast inte riktigt så som det var tänkt. Hur var han som person? Han var egentligen ganska komplicerad. Till det yttre verkade han ju mycket alltid blåögd och vänlig och mjuk och sådär. Och det kunde han vara, men han visste mycket väl vad han ville. Och hade mycket bestämda åsikter. Och sa dem också. Så det var, gick inte av inget sådär både och kanske eventuellt. Utan det var, var det bra så var det bra. Var det dåligt så var det det. Bestämd var han även som musikledare? Det tror jag. Men jag hörde en historia om, får jag berätta den här historien? Gärna. Jo, det var, de skulle göra en sångaffärd till Värmland, Leksands manskör med dirigent. Och så hade de repetition på kvällen innan. Och då så sa lillebror till sist, jaha. Och då så möts vi imorgon klockan 8 vid stationen. Nykta och denta och klädda i Leksands direkt allihopa. Och då sa barsångaren, ja, så är det så att det ska vara Tokedan utklädsel med skinnbrakor och Tokedan, då vill jag säga att då kommer jag inte med. Slipp då, sa lillebror. Han kom med och han var klädd i Leksand direkt morgon därpå. Men det var typ lillebror, han hade, sa inte för många ord, men det var mycket bestämt det han ville ha fram. Det finns de som menar att egentligen är det märkligt att lillebror blev en så bra tonsättare. Ja, det kan ju bland annat bero på att han
Han hade ju väldigt kort skolgång på musikhögskolan i Stockholm. Det heter Musikkonservatoriet på den tiden, 1934. Och tack vare att han var så begåvad och intressant för musiklivet i Stockholm, karriär och andra, så söks han helt enkelt upp. Så han fick inte tid att gå i skola. Och därför så fick han ett väldigt kort och rumphugget betyg här, som inte var någonting att komma med sedan, varken som tonsättare eller sen när han skulle söka en tjänst som kommunal musikledare. Du var med honom vid tillblivelsen av till exempel violinkonserten. Ja, vi satt ofta och pratade, och en dag så ringde Sten Frykberg från Stockholm. Vi ställde en violinkonsert ett år framåt alltså. Och då hade lillebror en idé. Han hade lyssnat på en talgoxe som spelade så vackert där i Leksand bredvid hans konstnärshem. Och i talgoxens spel så hörde lillebror en violin, ett violinrondo, som sedan blev sista satsen i den här violinkonserten som han då fick framförd 1954 på hösten. Ett rondo där. Så skrev han sedan alla de andra satserna också. Och det roliga är att i inledningen till första satsen så låter han talgoxen, så att säga, intervaller komma in, fast mycket djupare och grövre i kontrabasen och i pukan, så det bara smäller till så här. Och sen är hela konserten då, kan vi säga, uppbyggd i Bartok-stil. För att vi satt en hel natt och lyssnade till exempel på Bartoks fjärde stråkkvartett. Och där har vi också en sida som var viktig, att han tillägnade sig kunskapen att skriva musik genom att studera stora konstnärers verk. Tillblivelsen var ju också i andra stycken dramatisk. Det var mycket dramatisk, därför att när han äntligen började skriva den, för det tog väldigt lång tid, det var igångsättningsmotstånd, det heter det. Och både solisten Lubberlin och andra ville ju ha noterna en gång, och då sa Lillebror, ja, jag har det här, så han, jag har det i huvudet, men jag ska skriva det. Så började han skriva natt och dag på det. Men då blev violinkonserten för kort. Och då sa de att du måste skriva en sats till, och då blev det den här som man kallar för intermedio aparte. Och en långsam sats som är uppbyggd på stora orkesterackord, och där violinsolot ligger nästan som en telefontråd upphängd på detta ackord. När han kommit ungefär mitt i satsen så ringer telefonen en dag, och så får han budskapet om Stig Dagermans väldigt tragiska bortgång. De var mycket nära vänner, och lillebror blev så chockad så han kunde inte fortsätta skriva. Han bröt violintonen där och skriver morendo i partituret, det betyder bortdöende. Så lägger han in två flöjtkadenser här som är väldigt oroliga, nästan som ett par blodigla som ligger där. Och sedan så fortsätter han, sedan efter ett par takter, så får violinen. Han klipper av helt enkelt. Och så säger han alltid när vi spelade den här konserten att här dog Stig. Det är ganska intressant som konstnär att han var så nära knuten till livet självt då, och till naturen. Talgoxen då, sen den här händelsen, så speglas i hans verk.
de här bristerna, om man får säga så, i hans utbildning, låg honom också lite grann i fatet när han skulle söka en tjänst? Ja, i högsta grad, för att han hade ju inga betyg, och då kom han på istället att han skulle skaffa intyg av kulturpersoner i Sverige, och det fick han ju ihop en väldig mängd. Vi har namn som Tor Mann och Sten Frykberg och regissörer som Alf Sjöberg, Per-Axel Branner och Yngve Gamlin och Evert Taube och andra. Och jag kan bara citera lite grann vad Evert Taube skriver i sitt intyg angående L.B. Söderlund, då som bifogas ansökan till Borlänge kommun. Han säger så här bland annat: herr Söderlunds stora betydelse som tonsättare är omvittnad av vår strängaste musikkritiska expertis. Själv en av vårt lands bästa spelmän och balladier har herr Söderlund inför kör, orkester och solister vid sidan av dirigentskapet den mycket betydelsefulla möjligheten att enskilt på alla sätt komma till rätta med sina medarbetare. Och så betygar Taube också hur lillebror har varit honom behjälplig och arrangerat och upptecknat hans visor. För Taube skrev ju inte tydligen noter själv. Det var i Kärnaskolan i Borlänge som musikledaren lillebror Söderlund arbetade. Och i Borlänge bodde han tidvis under sin Dalarna-tid. Det var 1955 som han utnämndes till musikledare i Borlänge. Och som sån verkade han fram till sin död den 23 augusti 1957. Får jag lämna några blommor, ett par rosor i din gård, och du må ej vara ledsen, min kära. Ty de rosorna är komna från en konungagård, och det vill svär till att komma dem så nära. Den ena den är vit, och den andra den är röd, men den tredje vill jag helst dig förära. Den blommar inte nu, först när givaren är död. Ja, den är underlig, den rosen, min kära. Först när givaren är död, men då blommar den rätt länge, min kära. Thank you.
Hösten har låst oss inne i sitt gråa mörka förvar. Träden gråter med tunga tårar och vinden spelar på svarta strängar en sorgens visa kring vissnade ängar. Men djupast fördolt i vårt sinne lever dock ljuset kvar. Ett solomsusat minne av en sommar som var. Där spelar små violiner kring blåklocksgläntornas väg. Det nynnar sånger i smultronlid och det kvittrar en klar och spröd madrigal ur björkarnas luftiga pelarsal och i häckarnas ljusa gardiner. Men det skälver en tår i ett hörnrosesnår som en fråga vid aftonens väg där den bleka nyskäran skiner. Så svara mig, prästkragen, säg. Men när morgonens rådnande skyar i svalkans tysta minut stå som löftenas skrift över jordens dag, då tonar en ljus och högstämd koral ur liljornas hus som glimmar på vreten, en tröstesam lovsång om evigheten. Och högt över människornas byar höjer sången som ej har ett slut, men som ständigt och evigt förnyar en sommar som snabbt brann ut. Så vandrar du än vid vår sida i höstvindens tårdränkta brus och sjunger allt jämt om blommande liv, om leende somrar och rosor som glöda. Och lovsången stiger ur strängar som blöda, i violinerna tonar det fjärran och vida. Du ska sjunga för oss i ångestens hus. Du lycklige spelman som fick sprida sommarens värme och sommarens ljus. Det svajar och lyser upp, det lockar kött kring varje åkerlapp. Det svajar och lyser, det svajar och lyser upp, svajar. Thank you.
vad gör väl en yngling i den trallande lund när han snarkat en stund hos en mörerund? Jo, då trampar hans träskor på den slaggiga stråt och han klämmer en luffarelåt. Det är tramp, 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 det är klamp, klamp, klamp. Han kliver som en pam, pam, pam. I varenda laggårds knut gluttar skrämda bönder ut när de hör över backarna hans rapp, rapp, rapp. Ja, vad gör väl en yngling ut i morgonens väck innan stjärnan är släckt i den frostiga väck? Jo, han tager sin kruka och han traskar sin lugnt ner till hamrarnas dumper och dunk. Det är tramp, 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 det är klamp, klamp, klamp. Och i blästen han hänger som en tamp, tamp, tamp. Och vi tänger och vi spett, är det sot och snus och svett tills han går ifrån skiftet med sitt tramp, tramp, tramp. Ja, vad gör väl en yngling när som skiftet är slut? Han får masa sig ut som en utsläpad stut. Ja, han går till baracken medan hyttorna spyr sina gniss stor mot himmelens sky. Det är klamp, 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 det är klamp, klamp, klamp. Så har smederna lunkat i stånd, damm, damm, damm. Ner i gravens svarta hål med tre stycken skyfflar kol. Och sen var det ej mera något ramp, ramp, ramp. Ja, vad gör väl en yngling upp på lördagens kväll? Han får ömsa sitt ställ och han får en putell och han skuttar på banan en polkett eller två och slår bondtrynen gula och blå. Det är tramp, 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 det är klamp, klamp, klamp tills att bonden är mosig som en svamp, svamp, svamp. Då är hela fjällan hans och då går de någonstans. Bort i björnskogen hör man deras tramp, tramp, tramp. Vi har en liten sommarväg som går både upp och ner och solen som lyser då och då. Sen sa vi inget mer. Vi är ute för att se om prinsessan har det gott. Är det det? Jo, det är den lilla myran som har byggt så många vackra slott. Tänk vad härligt det är att gå och hälsa på hos de många små som man sällan får se men som ändå är mer än vin och gudst med det. Tänk vad härligt det är att gå och hälsa på hos de många små. Ja, det är nog en visst. Ja, det är nog en visst. Ja, det är nog en visst. Och luven tittar hej på dig men vi lummar bara kring. Och bakom en mackens högsta krön så väntar alltid någonting. Vi är ju ute för att se hur Niklas har varit kväll. Vem är det? Jo, det är den lilla nyckelpigan som alltid är så rar och snäll. Tänk vad härligt det är att gå och hälsa på hos de många små som man sällan får se men som ändå är mer i nog är visst med det. Tänk vad härligt det är att gå och hälsa på hos de många små. Ja, det är nog en viss, ja, det är nog en viss, ja, det är nog en viss med det. Vi vandrar på en sommaräng men gus är väl bara grönt. Och 12 miljoner gräs de vajar här och tycker det är skönt. Vi är ju ute för att se hur sommar ska slicka på. Vem är det? Jo, det är det lilla strået som har gråkat ända sedan igår. Tänk vad härligt det är att gå och hälsa på hos de många små som man sällan får se men som ändå är med. Ja, det är nog visst med det. Tänk vad härligt det är att gå och hälsa på hos de många små. Ja, det är nog visst. Ja, det är nog visst. Ja, det är nog visst med det. Vägen till kärlekens paradis är gammal, men evigt ny. Två händer kan mötas händelsevis in under ett paraply. Två händer kan mötas i glädje. Två händer kan mötas i sorg. Och två händer kan mötas för vinningsskull på världens marknadstorg. Hur ska jag få veta om du håller av mig eller ej när du aldrig säger
Vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den blev kvar i en dröm på Montmartre med en fattig Paris-student. Den skulle ha lyst över länderna och tvingat en vår på knä. Och en värld skulle tryckt till sitt hjärta en ny museum. Han skulle ha vandrat vid kajerna med en blek liten blåögd Lucille och diktat violer och kyssar nu en natt i april. En vackraste visan om kärleken kom aldrig på pränt. Den blev kvar i en massgrav i Flandern med en fattig Paris-student. Fyra
kajas. Tack, ja. Gott kan det vara. Jag har klättrat på önskningens stege. Jag har klättrat så högt att jag vet att den stegen är hög som en himmel och djup som en evighet. Och människor har gått på den stegen i tusen och tusen år, och ingen har visat den vägen var stegen står. Men alla som tvingades pinnar, de springa på glödande kol, och aldrig i levande livet i nå sitt mål. Jag har klättrat på önskningens stege. Jag har gått ett par fjät, så jag vet att den stegen är hög
som en himmel och allt är fåfänglighet. Resig, kölden sträng, var god mot en liten stalledräng. Ty önskar han något för egen del, är det bara ett Magdeburgerspel. Det skulle han fingra små visor på, som skulle all socknen med häpnad slå. Och folk skulle färdas i mil och mer att höra hans handklaver. Vresigare vinden, kölden sträng, han kröker ihop sig vår stalledräng. Dock snart ska han sitta i höghet stor och knäppa och knappar av pärlemor. Då blir det att säga vid kvarn och kross, en märklig man, en bekant till oss. Han gick här och frös precis som vi, precis som vi, ett stort geni. Så kunde det falla ibland ett ord, fast en luft är luft och jord är jord. Så troligt är att vår stalledräng fryser sig stel i kölden sträng. Fryser sig fast precis som vi, och aldrig blir stor och berömd och fri, utan bara får gå där dag efter dag som vi med förgrämda anletsdrag.
tänk, jag drömde i natt att jag hade en katt och han åt bara sill och potäter. Du får tro't om du vill, men potäter och sill, det är just vad små kattungar äter. Tänk, jag drömde i natt att jag hade en katt och han vickade på rumpan i dansen. Du får tro't om du vill, men det hör liksom till att små kattungar svänger på svansen. Tänk, jag drömde i natt att jag hade en katt. Oj, vad den kunde bitas och fräsa. Du får tro't om du vill, men just så gick det till när den rackan bet av mig min näsa. Och vad livet är glatt, jag har funnit min katt. Jag har kvar gamla hatten och spelet. Ut i sommarens dag, framåt vägen vi drar, glömmer sorger och alla bekymmer. Jag lärde mig gå på händer och strax måste mamma se. Hon var den förnämsta publiken. 5 öre tog jag entré. Det hela var bara ett vedskjul, men störde i minsta grand. Och cirkusens namn var präktigt. Den hette Tigerbrand. Succén var klappad och given, publiken glad och förnöjd. Men cirkusartistens bana blev ganska brant och fördröjd. Rätt illa for han i världen, och mager blev han och skral. Men 1, 2, 3 hur det kom sig, fick han upp en saltomortal. Då kom där ett pris, i våras kom där en medalj också. Det skulle ha glatt hans mor, men hon var inte hemma då. Hon reste så brått och vida, hon bor i ett annat land, långt bortom pris och medaljer. Och cirkus Tigerbrand. Vad är det som regnar på våra paraply? Vad är det som snöar ner från sky? Jo, vatten, vatten, bara vanlig vatten. Dripp, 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 dripp. Vad är det i molnet när den är blå? Vad är det som båten flyter på? Jo, vatten, vatten, bara vanligt vatten. Dripp, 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 dripp. Vad är det vi badar och simmar ibland? Vad är det som kluckar emot strand? Jo, vatten, vatten, bara vanligt vatten. Dripp, dropp, dripp, dropp, dripp, dripp, dropp, dripp, dropp, dripp. Vad är det som fryser och blir till snö och is? Jo, det tror jag nog ni vet precis. Jo, vatten, vatten, bara vanligt vatten. Och hjulena går, men vart vägen tar vägen man inte förstår. Vad som sig döljer vart närmaste krök ska visa ett tag på försök. Ja visst. Han känner närmaste krök vi har nått. Vi får syn på en ko eller kanske ett slott. Kanske det sitter en gumma så trött i ett dike av smultron så rött. Kanske när vägen sig tagit en sväng vi får se några lamp och en blommande äng. Eller vi kanske får vänta helt snällt hos en barnvakt som bommarna hällt. När vi runt närmaste hörn kommer fram, kanske asfalt det kokas
och längs vackan damm. Eller kan hända en badstrand i sy, där vi stannar och ett klubbsam med. Tänk om vart närmaste krök vi får se en servering med bakelser, kapor och det. Eller ett värdshus som har på sin skylt, här serveras det plättar med sylt. God dag, doktor Dockström, förlåt att jag stör. Mitt namn är fru Docklund från Docksta. Min docka är sjuk, har så ont i det gör. Hon hör som ni ser till det tjocksta och verkar så ovanligt rosig och rund. Men jag får av oro i sova en blund. Så tråkigt för doktorn, då ska vi väl se om mamma blir mamma som fattas. Vad har hon för temp? 38 och 3. Jo, mensarna feber, de mattas. Dessutom tycks armarna vara ur led. Och huvudet på sned, det har värt med besked. Ack, kära fru doktorn, det är som ni sagt. En docka i tackar och koli. Jag länge har sett att det kroppen var hel. Men aldrig jag trott att det verkar. Min mona, hon säger nog aldrig ett knyst. Hon har alltså lidit och lidit helt tyst. Ja, kära fru doktorn, det är som vi sagt. En docka i papper och toli. Och därför ska dock mamman alltid ge akt på dockan ifall hon blir dålig. Gå hem och kurera med jordbrod och sax. Din älskade Mona, så frisknar hon strax. Av allt som finns på äng och i skog finner ej rum i tanke och minne. Det mesta går det förbi. Den linje du gör med din tyngd där du går blir med åren en gångstig. Men någonting finns som uppehåller sig med allt och sysslar med allt. Det behärskar varje labyrint som är. Det blir inte bara en gångstig i dig. Thank you.
Den lilla pyrolan under granen verkar stark i sin blomma, som vore den fint utsnidad ur gulvitt ben. Den står vid den grova roten där myrornas arbetsherrar vältrar fram. Här spelar aldrig någon syssa i fnittrande glädje, och ingen humla kommer annat än på genomresa. Men tusen mygg sjunga i kör om de tunga granarnas melankoli. Rimmad frostäng höre sen en härmning efter surr och spel. Det var när vinden viskade i döda kumminrör. På vintersilvrad äxing satt en gräset spelman hejdad död, och solen skymdes mer och mer av frostmoln kallnad skog. Då tog jag dig i famnen för att liksom Nancys tiggare få dunka glädje i de år som kallna frysa ner. Du sjöng, jag sjöng, vi sjöng om det som aldrig är av evighet, som föds i utförsbackens glid när frosten väntar här bredvid. Vi sjöng om vallmoblommans dag och människans vallmolika jag, och syrsans korta yrseltid, och sången gav oss frid. Blåklockan med sitt sega blomskinn. Seghet har hon fått lära av mager jord som utsöks av ekar. Hennes smala magra skälk glänser som tagen är mellan dina fingrar som seg björntråd.
Tra-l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 a-
med hej och hå och hej lollilå. Säg gångar uti en kon åker in en vårkväll blid med en ljuvliga giljetid. Och fåglarna slå till rikt i det blå, djupt det är att älska då. Där sjunger en ungers vän och hans viv med hej och hå och hej lollilå. En blomma som vissnar är vårt liv, en vårkväll blir den ljuvliga giljetid. Och fåglarna slå till rikt i det blå, djupt det är att älska då. Och därför man nyttje var stund med id med hej och hå och hej lollilå. Ty kärleken är vår blomningstid, en vårkväll blir den ljuvliga giljetid. Och fåglarna slå till rikt i det blå, djupt det är att älska då. Ja, vad hade blivit av denne särpräglat musikaliske värmlänning om han hade fått fortsätta att leva och att skapa? Under 50-talets mitt så var han synnerligen uppmärksam på vad som rörde sig i tiden.
och han började syssla med helt andra uppgifter än den viskonst han varit mest känd för. Sällan eller aldrig tog han i gitarren. Han ville bli symfoniker. Minnet av honom lever intensivt ännu ett kvartssekel efter hans död. Det har bara funnits en lillebror i det svenska musiklivet. Folkvisan är den enda grogrund som vi har, sa lillebror. Nils Ferlin skrev ner det första textutkastet till När skönheten kom till byn på en kaffeservett. I taxin till Gyllene freden satt han sen och gnolade sin text på folkdansmelodin och Jungfrun hon går i ringen. Lillebror satt med i baksätet. Det är inte svårt att märka släktskapet mellan den gamla folkliga melodin och lillebrors tonsättning. 1951 vistas lillebror 3 månader på sjukhus. På midsommardagens morgon står han och hans rumskamrat och tittar ut genom fönstret. De känner sig pigga. Solen skiner. Naturen är midsommarfager. De tänker på att det säkert gått livligt till på midsommarnatten, både hos kända och okända. Då säger lillebror: det här är väl roligt. Här står vi som är sjuka och känner oss så friska. Och just nu finns så många friska som känner sig så sjuka. Den 22 augusti 1957 var det stort kräftkalas i Stockholm. Lillebror älskade kräftor. Det blev sent och för att vara i form till en konsert nästa dag ville han sova. Han tog några sömntabletter, men hans bräckliga hälsa orkade inte med. Lillebror vaknade inte. När publiken nästa dag kom till Tunabygdens gammelbord i Borlänge möttes de av flaggan på halvstång. Lillebror var död. Så vandrar du än vid vår sida i höstvindens tårdränkta brus och sjunger alltjämt om blommande liv, om leende somrar och rosor som glöda. Och lovsången stiger ur strängar som blöda, i violinerna tonade fjärran och vida. Du ska sjunga för oss i ångestens hus, du lycklige speleman som fick sprida sommarens värme och sommarens ljus. Du må hej vara ledsen min kär.
vara den nere. Men den tredje vill jag helst dig förära. Den blommar inte nu, först när givaren är död. Ja, den är underlig, den ord.